Efter den första halvveckan leder Kalmar FF med 1-0. Redan två minuter in i den andra halvveckan så gör du 1-1. Ja, det var ett jättebra inspel från Mackan som jag bara kunde trycka dit. Så det var skönt, framförallt så tidigt. Du verkar vara inne i en fantastisk form just nu, känner du också det? Ja, men det känns bra, absolut. Det är kul att spela fotboll och det är mycket matcher och man vill prestera så bra som möjligt. Så jag tycker det känns absolut bra. Åge har ju roterat rätt så mycket. Du är en av dem som har spelat mest. Känner du dig trött eller du tycker att allting är fantastiskt roligt? Nej, det är fantastiskt roligt. Om man tittar på förra året så är det här ännu roligare. Liksom. Jag får spela 90 minuter och det känns bra. Så det känns bra. Det är kul att spela fotboll. Och när vi spelar så bra fotboll som vi gjorde idag andra halvlek så vill man bara vara på banan hela tiden. Precis, andra halvlek. Första halvlek lite mer stillastående. Var det Åge som gav hårtorken eller var det... Nej. Vi alla själva insåg att det var inte bra liksom. Vi hade ett bra högt ett tak i omklassrummet och vi sa vad vi tyckte och vad vi behövde förbättra och vilket syntes i andra halvlek. Det tycker jag verkligen det gjorde. När du sparta Prag på tisdag, vad tycker du från den här matchen man kan ta med sig? Ja, det är inte så svårt, det är andra halvlek. Det är passningsspelet, det är tålamodet och liksom precisionen i passningarna, just allting var högklass och det är så bra vi är. I Europa bortaplan kanske bättre att ligga med på defensiven. Du som offensiv spelare, hur känner du inför en sån uppgift? Ja, det är kul. Det är Champions League. Det går inte att klaga. Jag springer gärna 10 mil bakåt om det behövs. Så det är inga problem. Tack.